Jag tänkte så här, vi kan väl börja med att ni presenterar lite mer vad ni har för roller på bankerna. Så börja med Niklas Karlsson. Vad har du för roll på Swedbank? Ja, vilken bank har jag? Det bank? Jag inte svara på Swedbank. Niklas Karlsson jobbar på Swedbank som tillgänglighetsspecialist. Sandino? Ja, jag kan fortsätta. Santino heter jag, jobbar på Länsförsäkringar som tillgänglighetsansvarig. Emelie Gustafsson jobbar som tillgänglighetslead på Swedbank. Anna Stålberg på Handelsbanken jobbar som tillgänglighetsansvarig webbapp med mina 2 kollegor, Madeleine Ymersson och Jimmy Fagerberg. Okej. Som jag sa så är ju ni några banker som har hunnit en bit på vägen. Så då skulle vi vilja höra, hur har ni jobbat hittills med förberedelserna? Emelie, du kan väl börja? Ja, förutom att vi har jobbat jättemycket med att öka kännedom och förståelse, för att vi har sett ett stort kunskapsgap bland våra medarbetare och även i samhället. För vi samverkar ju mycket i bankföreningen och andra nätverk och vi ser gemensamma utmaningar när det kommer till kunskapsgapen. Så det har vi jobbat jättemycket med, men också att få med oss beslutsfattare uppifrån för att inte bara alla tycker att det är viktigt, men vi måste också få prioritering och investering samtidigt som vi då jobbat med att få igång teamen underifrån. Så det blir liksom ett tvåvägsförhållningssätt att få igång organisationen. Jag förstår. Santino, hur jobbar ni? Ja, jag kan instämma liksom. Det behövs från båda hållen och det har vi också jobbat med. Att hjälpa teamen på golven och utbilda dem, de som sitter och utvecklar kod och allt ifrån design till utveckling till test, men också högre upp för att få mer mandat och tid för att göra det här jobbet. Vi har också ökat resurserna, till exempel jag jobbar heltid, våra samarbetspartner har gått upp i tid och det är många fler som har fått ansvar och jag jobbar heltid med det här. Okej, tack. Anna? Ja, vi jobbar ju utifrån då decentraliserad modell där implementeringsansvaret ligger i organisationen där kund och affär, där man mest har koll på kund och affär. Och sen har vi skapat en samordningsgrupp där vi sitter och har lite olika kompetens. Vi har juridisk, vi har tillgänglighetskompetens, vi har organisations- och affärskompetens. Och vi tillsammans då har först gjort en gapanalys som vi sedan har fördelat ut till vår kära organisation som jobbar sedan med implementeringen. Och sen har vi fokat väldigt mycket då på designsystem och de olika, vad ska man säga, kompetenserna inom banken. Okay. Bland annat. Ja, jag tror det är som du säger, Emelie, det är alltid så när man jobbar med tillgänglighet att det är viktigt att ledningen är med på det, att man får resurser till det. För det är, man säger alltid att man ska göra det, men det är ingenting man gör på en kaffekvart, så man behöver verkligen resurser. Niklas, vill du lägga till någonting? Eller? Ja, jag kan säga att på Swedbank där har vi skapat ett så kallat core team med specialister där jag ingår som tillgänglighetspecialist och Emily är accessibility lead. Så har vi ett annat gäng med UX-are och UI-are som ingår. Och vår uppgift är att se till att det finns de resurser som behövs i organisationen för att man ska nå ut och vi ska kunna bygga våra tjänster tillgängliga. Och i vårt team så har vi skapat någonting som vi kallar för Swedbank Accessibility Foundation, som är en wikisida, en intern wikisida där vi har samlat alla krav som ställs på banken. Vi har samlat hur man testar, vilka verktyg vi ska använda för att testa med mera. För det är komplext. Det finns jättemycket krav där ute som ställs på olika roller och på olika plattformar. Och de har vi då klippt isär och paketerat för webb, för app och för de olika rollerna inom respektive plattform. Okay. Har ni jobbat länge med det här, Santino? Vi har vår första version av icke-funktionella krav fanns 2012 och då var det VCAG 2.0 AA. Men då hade vi inte också lika många produktutvecklingsteam som vi har idag. Nu har vi 20-30 stycken. Så det är som Niklas nämner, det är alltså när du jobbar i en organisation som är så stor med så många medarbetare, då kan det bli rätt komplext. Och då är det viktigt att ha och få in det och baka in det i processer överallt som manualer, utbildningar, komponent och kod, bibliotek och för att hjälpa det på banan. Så att det blir så tillgängligt som möjligt. Anna, ni då? Har ni hållit på länge eller? Ja, det tycker jag att vi har gjort. Sen tycker jag att intensiteten har blivit mycket mer stor nu då med anledning av lag.
det hjälper oss oerhört mycket. Vad har varit lätt respektive svårt? Emily, kan du börja? Oj, en svår fråga att svara på vad som har lätt. Vad har varit lätt? Börja där då. Ja, men exakt. Nej, men jag skulle säga att när man är ute och pratar om det i organisationen, det är ju ingen som säger nej, men det där ska vi inte göra. Alltså, det är ju liksom, det är många som förstår och många som vill, och det är ju liksom en bra förutsättning, även om det är så här sen en stor utmaning att få till den här prioriteringen och investeringen. För hela tiden måste vi ju vara där och se till att vi prioriterar, investera. När det är ny investeringsplanering för nästa år som ska göras, då måste vi vara där och liksom se till att vi får med det hela tiden. Och att det inte bara blir att nu har vi checkat av någonting och nu är vi klara. Det är liksom ingen sprint, det är ett långmaraton som kommer alltid finnas. Så att skapa det här hållbara liksom förhållningssättet och få in det på ett hållbart sätt i organisationen, det är en utmaning. Men jag håller med Anna, lagen hjälper ju oss att trigga organisationen till att komma framåt. Vad tycker du, Anna? Är det någonting som har varit lätt? Ja, mindre svårt. Nej, men jag tänker också det här med att vi faktiskt fokuserar nu mycket på användbarhet. För tillgänglighet är ju egentligen en förlängning av användbarhet. Jag tycker det är helt fantastiskt att det får fokus. Det är helt rätt. Vad säger du, Santino? Det var det lätt. Vi börjar där. Vi börjar med lätt. Sen så tar vi det svåra. Nej, men det som har varit lätt, speciellt när vi har skalat upp insatserna i det här, tycker jag, det är engagemanget som har visats från alla medarbetare som jobbar med det här. Liksom. För det finns ett känt begrepp som kallas liksom så här, kulturätisk strategi till frukost. Du kan ha världens bästa strategi, men om det inte finns en kultur hos medarbetarna som tycker det här är en viktig grej att göra, jag blir stolt över att göra det här, då kan vilken strategi som helst falla platt. Liksom. Och i en av våra senaste medarbetarundersökningar, vad var ni mest stolta över 2023? Och då sa väldigt många av våra medarbetare tillgänglighet, liksom, att jobba med tillgänglighet. Så det tycker jag har varit lätt, verkligen, liksom, att öka engagemanget och medarbetarna. Ja, då går vi över till det som har varit svårt då. Då kan väl du börja, Niklas? Ja, svåra saker är bra på. Jag tror att alla här som har jobbat med standard tycker att just standarderna har varit svåra. Dels att standarderna inte är klara. Det ska komma 3 nya standarder och 3 stycken ska uppdateras och de är inte på plats. Den viktigaste standarden, EN 549, kommer inte att vara på plats förrän tidigast Q1, kanske Q2 2026. Och det är de kraven vi ska leva upp till. Så det är en svårighet när man har en organisation som vill, men vi vet inte riktigt exakt vad det är vi ska leva upp till. Håller du med, Anna? Du nickar. Ja, jag håller med. Absolut. Och sen just det här kring B2 skulle jag väl lägga till. Att jag tycker det är en utmaning att gå från teori till praktik. Men det var bra tips. Kolla på C för att se vad som finns där. Santino, vad säger du? Vad har varit riktigt svårt? Ja, alltså standarder. Och det kan vara svårt att tolka lagtexter som vi hörde, liksom B2-nivån. Det är liksom så här, vad är good enough? Självklart kan man utgå ifrån användaren och skriva begriplig text ändå och hålla sig på en låg nivå. Men hur mäter man det? Det är lite sånt, det är lite svårt ibland när det kommer till lagen och hur ska vår tillgänglighetsredogörelse? Ska den se likadan ut som statliga sektorn eller ska vi ha en egen? Det är lite där som kan också vara lite svårt. Emily, kör vi harmonisering rakt av tycker jag. Det är väl lika överallt. Ja. Emily, du nickar också. Är det ja, nej, men jag är helt enig med allihopa. Men sen är det också det här att i stora organisationer, det är så många olika kompetensområden, så många olika människor som ska lära sig någonting som de inte har gjort, kanske lika mycket tidigare. Och det är en stor uppgift liksom för alla organisationer att öka den kunskapen och se till att det blir konsekvent också, så att inte ett team som jobbar med kortprodukten gör på sitt sätt, sen gör nästa som jobbar på betalarflödet på sitt sätt. För kunden vill ju ha liksom, det ska vara så här consistent över alla produkterna eller alla flödena. Så att inte alla tolkar olika. Och det hur säkerställer ni det då? Ja, men vi har ett gäng här idag. Vi har liksom lite så här co-pilot som vi kallar det, eller tillgänglighetsnätverk som
vi knyter till oss de som är lite mer intresserade och som ligger lite i framkant och så tar vi hjälp av dem att sprida så att vi liksom blir ett större community som kan hjälpas åt. Men också som Niklas var inne på att jobba mycket med vår kunskapsbas och liksom ta fram guidelines, se till att våra designsystem och komponentbibliotek följer vissa liksom kravställningar på ett enhetligt sätt både mellan app och webb och liknande. Ja. Vi fick ju flera förslag från Funktionsrätt Sverige här också att ta med konsumenterna. Har ni med dem i utveckling eller era processer när ni jobbar med det här? Ja. Santino, har ni? Ja, vi har mer om. Vi gör användningstester. Vi har gjort en runda med 40 personer inom det olika inom syn, hörsel, tal, motorik och kognition. Vi jobbar också med människor med funktionsnedsättningar. Till exempel jag har en väldigt dålig hörsel så jag använder hörapparater. Så det blir mycket lättare att motivera typ vi ska ha undertexter på våra videoklipp. Vi har en utvecklare som använder skärmläsare och förstoring. Det är svårare att motivera, nej men vi ska inte jobba med skärmläsare och förstoring, att det funkar bra. Liksom. Så ja, och vi vill göra det kontinuerligt. Det ska vara en process och vara med användarna, en användarcentrerad process. Liksom. Anna, ni också, eller du nickade? Ja, men precis. Delar av det här och sen att vi har samarbete med Länsstyrelsen då, i Malmö och även snart i Stockholm kring just intresseorganisationer och användartester där. Och jag tänker att vi behöver ju inte vara de enda, utan det kan vi ju alla göra. För det här är ju något vi vill att det är ju ingen tävling. Inkludering är ingen tävling. Nej. Vi ska göra det tillsammans. Niklas, håller du med? Absolut. Vi ska testa med användare. Ja, det är de som ska använda på produkter. Så att. Bra. Men det jag saknar lite grann, det är ju faktiskt att det finns inte så mycket utbildningar för våra medarbetare där ute idag. Varken utbildningar eller fortbildningar. Att skicka dem på så att de lär sig mer om tillgänglighet. Det finns mycket gott om engångsinsatser men inte någonting som man kan skicka på on demand när det behövs utbildningar för våra medarbetare. Det är tips kanske till efterlyses. Ja, att mer utbildningar. Ja, har ni några tips då att dela med er av? Kan vi börja med Emily? Hur ska man jobba med det? Hur ska man ta sig an det på ett bra sätt? Så? Ja, men jag tror att man ska vara öppen, se till att skapa samarbeten, att liksom ta ner barriärer och silos in i organisationen och liksom ha kul och se till att skapa en trygg miljö för medarbetare att våga ställa frågor. Det finns inga dumma frågor. Att liksom våga testa och stötta varandra i det arbetet. Och få med beslutsfattare. För det spelar ingen roll, annars kan man springa sig liksom blodig och kämpa med att få upp kunskapsnivån och teamen får upp kunskapsnivån. Men om inte beslutsfattarna är med och det finns investering och prioritering så då lyckas man tyvärr inte, ska jag säga. Har det varit svårt att få med beslutsfattarna i det här då, eller? Nej, men jag skulle säga ja, det är svårt. Det är jättesvårt. Men vi har ändå lyckats senaste året att få till liksom alltså, vi har ju distribuerad IT-modell och vi har liksom ett kontor där vi prioriterar bankens strategiska initiativ och vi finns med där och det tycker jag är en stor så här milstolpe för oss att det blir ett av alla bankens liksom strategiska initiativ så att det prioriteras mot alla andra saker också och inte kommer från sidan. Jag tror att det är jätteviktigt att driva det som ett affärsområde för att vi ska bli bättre. Det öppnar ju massa möjligheter för er. Anna, vad säger du? Men jag tycker inte det fanns så mycket att lägga till. Men jag tänker så här, ha kul, våga, börja. Ett steg i taget. Ni har om fått man med inte beslutsfattarna då? Har ni fått med er beslutsfattarna? Ja, det har vi eftersom vi jobbar med olika områden i organisationen. Och följer upp nu. Santino, har du något tips? Och har ni fått med beslutsfattarna? Jag håller med. Man känner igen sig mycket, men jag håller väldigt mycket med Emily. Det handlar mycket också om att få in det i processer. Liksom. Det är mycket om att få in det i processer. Så om vi skulle ta ett exempel, om du hittar en bugg. Nummer 1, vi kallar det aldrig tillgänglighetsanpassningar. Vi kallar det buggar. Det är vad det är. Vi ska inte behöva anpassa för tillgänglighet. En bugg är en bugg. Men om du hittar en bugg så vill man också inte bara lösa den och gå vidare. Man förstår var kom den ifrån. Liksom. Och hur
hur kan vi lösa det? Det kan vara genom utbildning, det kan vara genom testprocesser, det kan vara genom att fixa med komponentbibliotek och så vidare. Så vi förstår var buggen kommer ifrån. Jag tror det kan vara lätt att se 2025 som ett datum och vi ska bli klara där. Nej, vi ska jobba med det här i all tid framöver. Det ska vara väldigt viktigt. Liksom. Så ja. Samarbetar ni då banken sinsemellan? Ni är konkurrenter, så jag vet inte om ni samarbetar på det här området, men ni sitter på varsin kammare och finner hjulet, eller vad säger du, Niklas? Både och. Vi samarbetar ju väldigt mycket via bankföreningen framför allt, men också i andra konstellationer där vi träffas och diskuterar tillgänglighetsfrågor. Vi kommer ju höra från bankföreningen snart också vilka utmaningar som de ser. Ja, när det gäller då medskick till oss på PTS, har ni något medskick? Anna? Ja, vi längtar ju efter föreskrifter. Gör vi. Tydlighet. Det skapar liksom mindre oro i leden. Men ser också fram emot, jag tycker det är väldigt fint att vi tänker att PTS också är en stöttande organisation, att vi ska se det som så. Att man är ju inte bara ute för att blame game, utan vi verkligen jobbar tillsammans. Emelie, vad säger du? Har du något medskick till PTS? Niklas tar ju med det lagperspektivet så han kommer säga mer. Men jag tänker också det här som Anna är inne på, samarbete. För jag tycker att det har funkat väldigt bra när vi i bankföreningen eller i andra nätverk diskuterar utmaningar och stöttar varandra att komma framåt. Och jag hoppas att PTS också kan bli en del av det så att vi på riktigt kan göra en samhällsförändring. För det är det handlar om, att få upp den här lägsta nivån. Sen kan man ju välja att gå längre och göra annorlunda. Men att vi liksom kommer upp till en högre lägsta nivå så att det blir tillgängligt för alla kunder oavsett vilken bank eller vilket företag man väljer att använda en tjänst hos. Och vad säger du, Santino? Jag kan inget annat än hålla med. Det är mycket, man känner igen sig väldigt mycket med det här. Men att komma nära varandra, för jag tror att vi har väldigt bra förutsättningar för att kunna skapa så kallade best practices, bästa sätt att tackla tillgänglighet i en organisation. Men sen också det jag skulle också vilja skicka med, vi kanske kommer in med det med Niklas också med lagperspektivet, men det skulle också vara gynnsamt också förstå liksom så här, hur er krav och testprocess skulle se ut och hur urvalet ser ut och lite så, att vi möter varandra där så vi båda kan hjälpa varandra liksom, som bankförening och som liksom, myndighet. Liksom. Så vi kommer en bit snabbare på vägen. Liksom. Framåt, ja. Ja. Vad säger du, Niklas? Det går ju att hålla med föregående talare. Men jag skulle kunna lägga till att just att vi vill väldigt gärna ha ett bra samarbete med PTS. Att vi samarbetar på resans gång och att de tar fram föreskrifter. Dels de som de ska ta fram enligt lagen, men också kanske andra föreskrifter som ska följa. Och jättegärna mallar. Vi behöver det här för att kunna bygga in det här i våra processer och liknande så att vi vet var och när vi ska ta ut information, hur vi ska paketera den och hur vi ska kunna leverera den till mottagare, om det är nu PTS eller om det är andra intressenter. Så gärna föreskrifter, tydliga föreskrifter och mallar. Bra, tack. Det tror jag får bli de avslutande orden. Ni finns ju här under frågestunden också, för jag gissar att det kommer komma frågor till er också från andra. Så tusen tack för er medverkan. Tack. Tack.